Då rullar det startbilen för att ta till dagens andra lopp som är en V4 avdelning 1, Mattssons lopp. Åtta styckna ekipage står bakom startbilens vingar. Kommer här nu och tar cirka 100 meter kvar till start. Bilen släppte iväg dem. Snabba ut tre persos Alberto. Utifrån kommer sju ner i stan. Galopp för åtta Astrid Jahr. Galopp också nu för nummer fyra Limarks Bianca. Nummer tre persos Alberto leder fullt på utsidan utav sju ner i fem Fearless Fighter följer som tredje där bakom, sen som fjärde nummer två Alfas Gazpacho. Kommer här i ett par längders ledning upp till 500 meters passeringen, då ett inledande halvar på en 13 på man har. Där framme triggas tre Persos Alberto, ett par längder för nummer sju Neres Dan. Åtta Astrid Jahr galopperar långt ner i fältet. Tredje nummer fem, Fearless Fighter, har i sin rygg på Alfas Gazpacho. Där bakom sen nio Express Super, följt av fyra Limarks Bianca. Tre Persos Alberto leder, här i V4:ans första avdelning på väg upp till 1000 meters passeringen. Tre Persos Alberto kommer upp till passeringen 1000 meter på en 17,2. Sjöneres Dan finns där som andra häst, som tredje nummer 5 Fearless Fighter, 9 Express Super, fjärde utvändigt på Alfas Gazpacho där på insidan. Längre ner då i påbörjat avancemang, tredje spår ifrån nummer 1 Reggie Hall. Framför där 9 Express Super. Tre Persos Alberto ut på den sista bort till långsidan, följt i andra spåret av Sjöneres Dan. 9 Express Super nu till angrepp via tredje spår, tar sig snabbt fram mot ledande 3 Persos Alberto. 9 Express Super nu i andra spår på utsidan om 3 Persos Alberto när vi är inne i slutsvängen och dryga 400 kvar till mål. Via tredje kommer även nummer 1 Reggie Hall. Där i andra 7 ner i stan invändigt 5 Fearless Fight. Hästarna kommer nu, här i utgången av den sista svängen. Den nummer 3 Persos Alberto, 9 Express Super på utsidan. Förnyat angrepp i tredje från nummer 1 Reggie Hall. 9 Express Super har tagit över, attackerad av Reggie Hall på utsidan nummer 1. 9 Express Super 1, Reggie Hall upp på utsidan. Det grepp av händelsen här kort för målet, Reggie Hall. Ja, då är det vinnare på väg mot vinnarcykeln här, och det såg bra ut på förhand idag för Klas Sjöström, och det har ju min sagt börjat bra när han har inlett med en dubbelseger och är strax på väg in i vinnarcykeln här med den här Reggie Hall som alltså vinner det andra loppet här på Mariehamn den här troliga eftermiddagen. Det är härligt att se så mycket folk som börjar ströva till här på publikplats i solen. Underbart härligt sommar här idag. Och här kommer han då, dagens andra vinnare. Stort grattis då! Tack så mycket! Det var en lätt på vissa sätt. Jag backade
hjälpa upp mig som har det här TV och försöka komma in på det så att jag kan bli bättre faktiskt om första bilen. Men jag tänkte hitta nu när det är ut i en andra spår. Jag tänkte inte göra det här till och med. Ja, det är det här till och med. Och när det är ut och med så har vi här en väg och lite bra på dagen. Så tog du ut här som har klart att spara upp? Ja, jag ska ta det här med lite faktiskt fortfarande. Och nu kommer den här dagen fortsätta också. Vad har du mer? Jag har pratat lite om dina chanser och vad du har gjort innan. Vad säger du när jag har det här själv? Vad är bästa chans av dem att bygga en försvar? Ja, det är svårt att säga. De är jämt på det rätta. Det är liksom de som har varit sin egen mål. Alla har gjort lite träningen och det är mer positionen som avgör än jobbet på handen. Quickmaster går ju i det sista loppet, i de sista resan, loppet 10. Och den här heter, den tror du mycket på? Ja, det är nästan de som har rörat i lite och normalt sett så tycker jag att kanske som har på 50 meter. Men han är gammal nu och han går inte riktigt på basis samma pappa som han har varit en gång i tiden. Vi går en lång dag nu och ser vilka här som kan göra hemma och tycker att det är bra på matchen, men okej, då säger vi grattis till de här tjejerna och välkommen tillbaka till vinnaren. Tack så mycket! Gratulerar, tack så mycket!